Hej allihopa och välkomna till den här vloggen. I den här vloggen så kommer ni få följa med när vi i DS spelar in vår adventskalender för 2021. Vi gjorde ju en adventskalender förra året också, så då släppte vi en video varje advent plus julafton. Och då gjorde jag också en vlogg om den. Och jag tyckte att det var en rolig grej, vi som grupp tyckte det var en rolig grej att ha som minne och sådär. Så därför kände jag att vi vill göra det igen. Skillnaden det här året är att vi kommer spela in de här filmerna vid olika tillfällen, alltså på olika dagar. Medan förra året filmade vi allting på en hel dag liksom. Så lite mer genomtänkt i år med tidsplaneringen och där. Så min idé är att ni ska få följa med på alla de här dagarna när vi filmar alla de här olika numren. Så imorgon så ska vi alltså filma första numret. Det är därför jag har mina flätor här, för jag hoppas få ett riktigt stort och fluffigt och lockigt hår. Så imorgon ska vi filma alltså första luckan. Eller första luckan, vi vet inte vilket nummer alla luckor kommer ha än. Men vi ska filma en av våra luckor imorgon och det blir alltså den första inspelningen. Så där ska ni få hålla med. Så ja, jag avslutar mitt intro här och så ses vi imorgon. Bitti, tid. När jag ska göra mig i ordning, ta ur flätorna, stryka mina kläder, fixa allting sånt. Och sen åker vi och filmar. Yes! Mm.